Hallå allihopa! Hallå allihopa! Ja, för alla det. Alltså. Alla, verkligen alla. Verkligen alla, till och med jag. Till och med du, får ett hallå. Den ja, till och med jag får med. Den spring! Jag ska in i nisgrottan. Ja, jag får inte vara i grottan. Åh, får du inte vara med i grottan? Nej, det är för fan fullt av is. It's an ice queen. What would you expect? Det vill du inte svikta vad du väntar mig. Isglass. Mm. Ja, popsicle. I got a popsicle. That's what he said. Mm. 2 sekunder in i spelet. Så ballar det. Ja. Ja, gissa vad. Jag kör min klassiska low level... Let's play. Oh, vadå? Jag är ju låg level. Det kommer jättesvårt för mig. Nej. Vadå nej? Det är pissenkelt. Nej. Pissenkelt för att jag är så bra. Aha. Kan det vara så? Nej. Det ska bli intressant att se för batterierna i min kontroll tar slut idag. Jag har förväntat mig att det ska hända de senaste 3 veckorna. Och stopp på medium hur länge som helst. Jag blir besviken varje gång. Ja. Jag tror inte slut. Jag tänkte jag skulle ha bytt mot dem med laddar. Men... Nu ska vi se. Skulle jag åt det här hållet tror jag. Den klassiska bara, vart är jag på väg? Rör ingenting. Uh-huh. Jag gillar att fylla på grejer. Ja just det. Kommer ihåg att springa i luftgrejerna om man vill farma fiender. Farma? Farma lite grejer. Det är alltid bra. Hör du på hur man ser det. Precis. Oh, en liten fight. Lite kortspel. Ja, för att återgå till det vi pratade på förut med kortspel. Du kan alltså få dem till items och till magier. Ja. Ja, jag hade för mig det. Varje kort kan bli moddat till typ sin grej. Alla kort har ju liksom, när man moddar dem så blir de en grej. Ja, precis. Ja, nu ska vi se. Ja, vi kan göra så det. Plocka det där kortet då. Men... För att spinna vidare på den saken då, så måste jag ju säga att Final Fantasy 8 har ett av de roligaste vapenuppgraderingssystemen. Ja, det... Med att du inte behöver springa runt och leta efter vapnen, utan du behöver hitta istället själva grejerna för att uppgradera vapnena på. Och tidningen för att göra det. Precis. Det gör faktiskt rätt roligt. Sen gillar jag ju för sig stilen med att man får olika looks på vapnen bara för att man hittar nya. I de här. Däremot? Pengafarmningssystemet i 8:an. Du behöver inte farma pengar. Nej, jag vet. Får ju lån. Ja, jag vet. Det är lite störande på något sätt. Snorunge. Får lån och grejer. Det är jag som inte vet vart jag ska. Nu letar sig isväggar. Isväggar i isgrottan. Mm. Jävlar, vad oväntat på något sätt. Jävlar, vad fan liksom. Jaha. Du byter... Jag byter kläder, ja. Oh, jävlar, vad stilig jag blir då. Ja, puddingen. Jag är en pudding. Flanen, vet du, ser ut som puddingar.
Nej, jag vet att skål ser ut som en pudding. Skål ser ut som en pudding. Vi ser då. Så ja. Nu behöver vi inte springa. Over here! I found! Cell. Quite alive, this fellow. Han har ju dump cell. Han har ju lite för mycket energi i kroppen. Men sluta transa ju normala battles. Det är ju så jävla onödigt. Så är det. Men väljer ju inte transa då? Då ska det vara det faktiskt. Hitta ore. Fan gjorde man med sådana här i det här spelet? Ja, just det, synthesizing. Precis. Ja, han ville hälsa. Jag bara står där med min cooling. Nej. Vart är du någonstans? Jag ska ut på Dollet Mission snart. Okej. Du är precis i början helt enkelt. Jajamän. Dollet Mission. Dollet Mission är som det är. Musiken till det är ju jävla intens i alla fall. Ja, det är det. Det är det. Kom igen. Say what? Cypher, are you here? Nej. Kommer han. Sleeping. Med sina knähundar. Fujin och Rajin, ja, så heter de. Fujin och Rajin, ja. You know? No. Han avslutar ju alla meningar med det. You know? Well then, ja, kom igen nu. Jag vill ut och slåss. Well. Snälla. Fasiken. Oh, hårda ord i Mellerud där. Fasiken. Ja, men jag vill hitta det nya vapnet. Slör lite hårdare nu. Slör lite hårdare nu. Ja, sluta blås. Yay, här kommer Sid. Rektor Sid, vet du. Ja. Jag har inte långt kvar tills jag träffar Sid det här heller. Ja, rektor Sid är ju bättre personlighet än kung Sid på ditt ställe. Ja. Kung Sid Oddlob. Undrar vilket Final Fantasy Sid först börjar i. Det är tidigt där, ja. Fruktansvärt tidigt. Kom igen. The Pride of Balam Garden. Favoritan. Ja. Så. Gillar du inte de här taskgrejerna? Nitar de? Ja, jo, det gjorde jag också. Men det är fruktansvärt dåligt XP och är ändå lite svåra att döda emellanåt. Ja, de är tröga att döda. Så, kom igen. Nu drar vi gubbar. In i bilen. Oh yeah. Så. Jävlar, kör som en galning i bilen. Kan vi runt på oss då? Show me your gun blade, will you? Nej. Tänker jag icke göra. Mitt gun blade, fan.
Head attack! Why are you being so selfish? Vadå då? Det är mitt gun så fan. Mm. Det är som att fråga, kan du visa mig din penis liksom? Bara, det är min penis liksom. Min penis? Jag visar den för den jag vill. Oh my god. Poker i ögon med den kanske. Var det inte så mysigt längre va? Precis. Yes. What did you call me? Chicken wuss. Nice. Det är en sån här bild typ. Detect. Vad gör den? Enemies items. Yeah. Den är bra på bossar där. This is just great. I have chicken wuss and a guy who just reached puberty in my squad. Och ändå så är vi bättre än dig. Haha! Cypher vet du. Haha! Okej. Okay. Ja, jag är ute och kör bil, ja. Så, nu gör vi lite skada där med. Får vi se lagom bra. Hur spelar du förresten? Spelar du stretchat 16-9 eller spelar du 4-4? Bra fråga. Jag kör det som var från början i alla fall, vet jag. Ja, men alltså har du en liten ruta i spelaren eller har du stretchat över hela skärmen? Det ser ut att vara stretchat över hela. Ja, då kör du stretchat 16-9. Hurry up and get in, but nej. Jag fick inte gå in. Ska se, jag ska bara ställa tillbaka till 4-9 så BRB. Så. Inte för att lösa det vad jag trodde att det skulle lösa, men ritte sig. Okej, vart ska vi här då? Över. Så. Elda! Yeah, explain the mission. Woohoo! Hitta läderbrist. Läderbrist. Och tre. Batman. Samma grupp med fiender hela tiden också. Ja, men det gillar du. Spelar inte så jättestor roll. Den behöver variation liksom. Men man kan döda samma grejer om och om igen. Ja. Dö din cave. That's all. Så. Ska vi se. Level 8, 8, 8 och 7. Det går framåt. Det rullar på. Så slänger vi en ifer på honom så han får lite MP. Ja. Ska vi se. Det har blåster hela tiden så ditåt ska vi strax. Här tar vi en infryst mogel.
hade för mig. Åh, så vi ser något som händer där ute då. Hot, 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 hot. You bastards. Ooh. Ännu en cutscene. Ännu lära sig grejer här. Hey bro, what are you going to teach me today? Ska vi gå över idag då? Ah, status effects. Bad, confuse, illus control, ja det. Berserk, ja. Här kommer jag, full fart. Stop, poison, sleep och slow. Och heat. The terrible burn cause KO if the character takes any action. Ja, just det. Och nej. Freeze. Character becomes KO if it's physically attacked. Och så mini, ja. Så nu går vi över riktigt illa statuseffekter som inte går över när fighten är borta. Petrify, Venom, Virus, Silence. Ja, ja, jag ska equipa mina GFs. Alltså visst, de här statseffekterna är det värsta som finns i de här spelen. Visst, utav Final Fantasy 9. Jag menar, Venom. HP and MP gradual decrease and the character cannot move. Men den jag hatar mest är ju Virus. The character can gain XP or AP after battle because growth is stunted. Liksom. I'm a darkness standard trouble. The damage one character receives transfers to the other characters as well. Och så bara, mobbing. Ja, ja. Oj, nu ska vi se. Och så zombie. Dags att spara. Vad ska vi säga? Good status. Auto life. Ja, det brukar ju vara en bra status att ha. Mm. Regen, haste och float. Och nej! Vi kommer till en battle där jag inte kan fly i. Mm. Nej, jag kommer få XP. Eller? Nej. Shell protect. Nej, just det, mobbingen. Åh, vilken otur! Jag dog. Så det är både döde cell också. Ja, bra, gör en krit attack på det. Fire, Ice, Thunder, Earth, Water, Wind, Holy, and Shadow. Ja. Så är det. Nita honom. Ska man verkligen komma ihåg allt det här liksom? Det är klart den gör. Ja. Men ska man verkligen komma ihåg det första gången man spelar? Ja. Det gjorde nog inte jag. Fire, Effective Against Ice and Undead. Ja. Is. Effective no against. Mercy. Insects, large enemies, fire, dragon type monsters. Thunder. Effective against enemies near water. Bara om de är nära vattnet. Mm. Earth. Nej, men sådär ja. Jag fick visst inte. Ingen XP på dem. Vad vill du se? Ja, vi har redan lärt oss reglerna för att spela kort i alla fall. Det behöver vi icke läsa. Så. Gosh bro, you know a lot. Yeah, I know. Mm. Ah, oh nej, det ligger långt från döda. Vad ska jag se? No mercy. No mercy. Jag vill inte använda mitt tent just nu dock.
Oh yeah. Bara ett kvar. Ah, han har två, men ändå. Jag vill ha brev. Det skiter väl jag i. De skiter i det. Jag har inget brev till dig. Så. Ja, Cypher, vilket nöt du är. Ja, bara kom hit, ska vi slåss? Ska vi slåss? Det är vi mycket lite med dem. Om man bara en fiende. Uff, där var han slog med då. Ja, just det här, de börjar trilla ihop en efter en. Dude. You're not alright, are you? Samla på mig lite potions här. Scout area for enemies. Ja, det finns inga kring mig. Jag ska snart komma fram till. Utom de här borta. Mamma, varför bara en fiende för? Varför inte två? Ja, det skulle vara bättre. Det skulle gå så mycket fortare. Ja, det är bara min limit break och tröder de med ett slag och så. Ja, just det, det är nu den första dyker upp. Ja, de bara dyker upp. Den första Black Waltzen. Ja, de ja. Svarta Vivi. Ja. Ice Guy and Sea Lion. Nu ska vi se. Scram! Detect. Se om han har någon väck. Åh! Det hade ju han, ja. Det hade han. Mithril Dagger. Jajamän. Den ska ju jag ha. Ja, det är fin och bra. Men tror inte Steiner vill ha den? Nej. Ja, ah, så får jag etern istället. Ah, en vinge. Ja, fick du en vinge. A chicken wing. Från Sjölejo. Det var ju dumt av dig. Kommer det lite soldater? Slår dem, nitar dem. Jag har för mig att Black Waltzen inte hade någonting som var jättevärt att sno. Det stämmer nog. Han råkade dö här direkt i början. En attack så. Så där låg den.
defeated number one, but number two and three will defame the princess. Okay, so yeah. You'll thank me when the time comes. Och så stod Forn och Sorn där uppe och såg glada ut. Ja, det är klart. Klimpen! Klimpen! Move out! Ja, kom igen. Vi drar. Let's boogie. Så går vi och sparar så vi slipper om den fighten. Fan, något skulle hända. Den fighten vill du göra om. Jag skulle inte bli så görledsen om jag var tvungen, men... Jo, en liten tår, det var gatt. Ja, en liten tår, jag skulle inte bli görledsen. Bam! Nu dog de. En potion bara. Bara en? Bara en potion. Varför inte två? Det har du glitchat väl lite. Boop! Hela skärmen skakade till. Ja, du får med det där som är isvig. Nej, då var det inte det. Yeah. Oh. Fyre flan, vet du. Uff. Döda dem! De ser fortfarande ut som, vad heter det, puddingar. The puddings! Nu ska vi se. Garnet är ju fruktansvärt värdelöst i vanliga battles i början. Ja. Da, level 9. Fyller inte allt för mycket av en funktion. Nej, inte mer än när man kommer till boss battles så man kan använda cure. Åh nej! Nu måste jag slåss mot någonting. Se fram emot att byta till Mithril-lägen känner jag i alla fall. Det får dröja en liten stund för jag behöver dra upp min detekt, för den är fruktansvärt bra att ha.